everybody, allihopa där hemma. Nu har ni kommit till Marias bäddskola. Som man brukar säga, som man bäddar och med den får man ligga. Tänk, jag ska visa hur man brukar bädda på bästa sätt som jag har gjort med Nicola och alla Sarah och alla andra mina små barn. Och även till Cameron, för han är ju ett stort barn. Jag tycker det är lite tråkigt. Då kan man sätta upp ett litet glas champagne och göra bäddningen mycket, mycket lättare. Man kliver ner. Där står bäddar hela raka linjen. Rena formen efter.